after that. Oh! Oj, oj, oj! Den kom jättelångt ju. Nu då. Tryck den. Nej, nu då. Ja, oh, han blev jätteglad. Så nu sitter vi och spelar där som man, när man skjuter såna där koner. Ja. Jaha. Ja, vi kan inte börja borta. Ja, jättebra. Vi får fortsätta fixa lite med den. Ja. Det är inte väglad. Nej. Okej, okay, hej hej.